Pandemin var ingenting jämfört med klimatkollapsen, det som kommer. Situationen är akut. Pandemin var ingenting jämfört med klimatkollapsen, det som kommer. Situationen är akut. Pandemin var ingenting jämfört med klimatkollapsen. Det som kommer kan vi inte ens föreställa oss. Wir kennen das Problem seit 50 Jahren. Wir müssen endlich handeln. Der Planet wird kaputt. Stopp die fossile Zerstörung. Stopp die fossile Zerstörung. Situationen är akut.